Ser en Reinfeldt går igenom skogen. Och sätter allt tillbaka skam för företag. Till Liechtenstein och gör sig än så vanligt. Olärig, olärig, hoppsa vilken dag. Ingen kunde någonsin tro att skatteflykten var så mycket större än det vi som vi ger. Fan varenda liten bil som skruvar suga skatteparadisen åt sig 10 gånger mer. Anders Borg och Fredrik Reinfeldt går igenom skogen. De vill ge tillbaka skatten som har blivit snor. Dessa pengar skulle kunna gå till vård och skola. Kom igen nu Anders Borg och bli vår Robin Hood. Stoppa skatteflykt. Pengar som rika länder knyckt. Det är värt 10 gånger mer än det vi som vi ger. Ja, men det var bra. Ha det bra.